Läsning ur det heliga evangeliet enligt Matteus. Vid den tiden när Jesus såg folkskarorna gick han upp på berget. Han satte sig ner och hans lärjungar kom fram till honom. Han började undervisa dem och sa det. Saliga de som är fattiga i anden, dem tillhör himmelriket. Saliga de som sörjer, de ska bli tröstade. Saliga de ödmjuka, de ska ärva landet. Saliga de som hungrar och törstar efter rättfärdigheten, de ska bli mättade. Salig är de barmhärtiga. De ska möta barmhärtighet. Salig är de renhjärtade. De ska se Gud. Salig är de som håller fred. De ska kallas Guds söner. Salig är de som förföljs för rättfärdighetens skull. Dem tillhör himmelriket. Saliga är ni när man skymfar och förföljer er och på allt sätt förtalar er för min skull. Glädje er och jubla. Er lön blir stor i himlen. Vi talar här. Det handlar om ett Guds ingripande. Ett löfte om Guds ingripande. Som Jesus i denna söndagsevangelieberättelse ger åt en samling människor som lever i betryck. Ett betryckt liv. Och har svårt att tro att det får vara Guds rikes barn. Det kan man idag också uppleva, att det finns människor som gör det. När Jesus kallade dem fattiga så syftade han här faktiskt på fromma människor. För det mesta var det fattigt småfolk, men som älskade Gud och som älskade Guds ord, alltså skrifterna. Och gudstjänsten. Och omfamnade Guds lag med stort allvar. Och just på grund av det blev det så medvetna om hur mycket som fattades dem. Evangeliet vill tala om för oss att det inte bara handlade om materiell fattigdom. De kände sig fattiga också på alla andliga tillgångar. Dessa saligprisningar som dagens evangelietext kallas för handlar därför inte om dygder som vi ska försöka klara av på något sätt i egna krafter eller så, utan man kan säga att det är en proklamation. Och Guds rike är till för just sådana. Gud kommer till dem. Gud gör det möjligt för dem att bli hans barn. Det är dessa fattiga och missaktade, kan man säga, som får tröst i Guds rike. De blir mättade, de får se Gud. När världen döms möts de av barmhärtighet. De blir Guds söner, precis så som det står i den sjunde saligprisningen. De förföljde är detsamma faktiskt som de fattiga i anden. I den första saligprisningen borde få samma uttalande. De tillhör
himmelriket. Den inkludering sammanför alla välsignelser här som i en. Den enda skillnaden är att de fyra sista saligprisningen upptäcker vi illustrerar mera det troendes aktiva hållning, medan de fyra första visar sitt beroende förhållande till Gud. I varje fall ligger dock tyngdpunkten på det uttalade, eftersom där har vi de goda nyheterna. Eftersom denna saligprisning kommer att vara den som omedelbart kommer att påverka de som följer hans undervisning. Jesus riktar sig till sina åhörare. Saliga är ni när man skymfer och förföljer er och på allt sätt förtalar er för min skull. Gläd er och jubla. En lön blir stor i himlen. Detta förstärker att denna förkunnelse är till för dem. Vi bör lägga märke till hur självklart det är för Jesus att de som tror på evangeliet får lida förföljelse. Redan profeten fick göra det. Så har det alltid varit med Guds fattiga. Och så kommer det att förbli. Vi ser ju att hela Nya Testamentet är förföljelse något man normalt måste räkna med. Man kan även säga att det är ett tecken att man är på rätt väg. Vi går emot strömmen, inte med strömmen. Detta rike är alltså något som kommer när Gud en gång gör allting nytt. Men det lyser igenom att det redan här är en verklighet när man går på vägen, Guds väg. Fast man inte nu kan se det med fysiska ögon. Redan här kommer Gud med trösten och barmhärtigheten. Oh ja. Lönen i himmelen är inte alls en ersättning på något sätt. Eller betalning finns inte. Som man på något sätt har rätt till. Det är helt enkelt en Guds gåva. Oförtjänt som alla andra, ett löfte av Gud. Och Gud bryter bojor och kedjor, men inte sina löften. Amen. Halleluja. Amen.